villa ute på Lidingö. Då var det alltid en glad dag när solen sken en dag och alla turisterna skockades för att se det stora som vi hade på vår gård. Det var nämligen pappa som simmade i topless hemma i den lilla lagunen och det var då intressant för han hade var lite rund om magen och sådär, så de trodde att det var mamma som simmade topless, men det här blev ju ett ramaskri när det upptäcktes att, och ibland var det ju kallt i vattnet, så då var det ju verkligen ingenting som hindrade pappa från att bada nudist. Senare fick vi besök av Josef Stalin som hälsade på och han ville då alltid se budgeten. Han ville se budgeten och det tittade då pappa och han på i många timmar och det var säkerligen intressant. Det skrattade långt in på småtimmarna, vilket förnöjde barnen och inte mamma naturligtvis, men Josef Stalin var alltid glad när han åkte hemåt och fick ta med sig några pinnstolar som liten residensgåva från pappa och familjen. Senare upp på småtimmarna åkte Josef Stalin hem, ja. Men nästa dag var det alltid ett litet rabalder när mamma vaknade och pappa fortfarande sov. Och detta var egentligen inget rabalder, utan det var ungefär så vi gjorde på den tiden. I övrigt var det väl ganska kallt också på vintrarna. Inte enbart på somrarna utan också på vintrarna. Och vi fick gå med Hildebaden för att få loss cyklarna från den djupa snön som liksom smöt sig kring cyklarna, så att vi måste hacka fram dem med Hildebaden. Och detta var ett förnöjsamt tidsfördriv många gånger, förutom när det var kallt. Då var det inte roligt alls. Hade det varit varmare hade vi inte behövt hacka fram cyklarna med Hildebaden, men nu var så fallet och det var andra tider. I andra seder kunde man tänka sig att den så kallade urmakaren från bygden kunde hjälpa till när man skulle så potatis bland annat. Potäter, det var farfars favoritmörätt. Han åt potäter tills han blev fäter, som vi sa. Det skojar vi glatt om, och farfar han blev gud nåde så här när han fick höra om detta gissel. Och följaktligen så var det sällan farfar kom på besök, men morfar han var död, så han hade inte mycket att säga till om i frågan. Senare på dagen så kom morfar ändå hem. Det var mycket märkligt, vi förstod inte hur detta kunde ha gått till. Men följaktligen så var han verkligen hemma vid middagsbordet och han tog några av farfars potäter. Och det här förnöjde inte farfar alls, utan det blev en brottningsmatch på golvet och pappa fick gå emellan. Följaktligen så det sa jag redan. Vad skulle jag tala om? Jag skulle tala om lök. Lök, det var gott. Lök, det var det som var hälsosamt på den tiden. Numera är det inte hälsosamt med lök, men då på tiden var det hälsosamt med lök. Och det ska man äta med sina potäter. Potäten har också redan avhandlat, så nu går vi vidare in på löken. Och David Bowie slet av sig parflöjten och stormade in i stugan. Andra bullar blev det 1987 när Ziggy Stardust gjorde entré, men det var ändå David Bowie fick vi era på senare. Ja, det var väl allt.